bort och talar med Markus, för han ska nämligen förklara lite grann om den nya regeringens första budget som ju presenterades i veckan. Men vi kanske ändå ska börja med den här den heta partiledarfrågan inom Liberalerna, Markus, eller vad säger du? Ja, den är väldigt het faktiskt. Det är nog den hetaste saken just nu under våren när det gäller partipolitiken. Och den stora saken har hänt att nu har äntligen någon person gått ut och sagt att ja, jag vill bli partiledare för Liberalerna efter Jan Björklund. Och jag tycker att Nyamko Sabuni är världens stor guldstjärna, att hon går ut och säger att ja, jag kandiderar, jag vill bli partiledare. Mm. För det är så vanligt i så många andra partier att folk säger nej, men inte ska väl jag, nej, att ingen vill träda fram. Det vore kul om många träder fram istället. Hej allesammans, underbart att ni följer mig i politikens spännande värld här på YouTube. Nu ska vi göra en stor satsning så att ni bland annat kommer få alla klipp mycket snabbare än tidigare. Samtliga klipp om mig kommer samlas på en och samma sida. Ni kommer få klippen snabbare, ni kan läsa fördjupad information om mig och det blir mer saker på den här sidan framöver. Därmed kommer det heller inte att publiceras fler klipp om mig på YouTube. Istället ska ni gå in på tv4play.se/Markus. Och jag stavar Markus med C, det kanske ni känner till. Så för att se klart på det här klippet som ni såg på alldeles nyss och för att se alla andra klipp med mig i framtiden och massa extra material, så är det nu en ny sida som gäller. tv4play.se/Markus. Tack för att ni kollade. Hej då!